Ja, men hej, allihopa. Hello, everybody, som vi säger i Dallas, Texas. TV Tim Sweden with you, once again, as always. Ja, nej, det här är inget eh, amerikanskt avsnitt ännu. Det fladdrar för mycket i hatten på den här bakgrunden för att göra det här på engelska. Men det kommer, det kommer. Jag ska försöka bygga min kanal och köra TV Team Sweden America, lite då och då, till mina vänner däröver. Men jag har en sån kanal, men jag tänkte att det är ju klantigt, då ska jag behöva bygga liksom prenumeranter där också. Så jag kör det på den här kanalen som en liksom extra grej, och noterar det till alla, att när ni ser att det står Slash “america” efter TV Team Sweden, då kör jag på American language och pratar om amerikanska saker som... Dolph gjorde förr i och Bob också, när han gick in i runda rummet och ställde sig i hörnet. Ja, ni vet ju själv. Får vi se how that will go. Anyway, idag kanske ni kan räkna ut vad jag ska prata om innan jag ska gå ner på ett ställe och möta x antal vänner och skrapa 300 trisslotter. Det ja, var någon som fick för sig vi skulle sitta i tv-soffan på TV4 och, och ja, vinna kosing. Men det är chansen att man vinner. Nåt stort på 300 trisslotter eventuellt så jäkla mycket större om man köper fyra. själv. Men vi får se. Jag rapporterar tillbaka. You know, as we say. Back. I report back to you. Everybody. Ja, det här är en av mina idoler. Förr i tiden sa man idoler, det gör man inte längre. Nu säger man bara att det är mina favoriter eller någon som jag gillar. Sa. Men Larry Hagman, J.R. Ewing, han var ju såklart en idol till mig. Jag såg Dallas ända sen jag var liten när det kom från början, 78 i USA, 81 i Sverige tror jag. Och eh, det ska inte handla om tv-serien Dallas, det kan ju många tro nu kanske. Så har jag missat några som hoppar av nu, så gick ni bet? Haha. Kanske gick och köpte en Fanta, vem vet? Och, som jag sa, imorgon börjar det torra livet igen. Så idag blir sista dagen, man får ha semester och ta några bira och en liten virre och fotboll på fotboll, och så där. sen är det slut med leken. Nu börjar det allvaret igen. Man har ju såna där trevliga perioder, och lite hälsosammare perioder. Larry Hagman, då här. det här är nog en av de sista bilderna på honom, för han kröker ju så jävligt så att han fick ju byta lever 94, för han drack ju typ 3-4 flaskor champagne om dagen, och en jävla massa scotch. Och det här var ju då kring 2012, 2013, när de spelade in nya avsnitt och nya säsonger. Har ni sett dem? Det finns två eller tre nya säsonger av Dallas efter det som slutar då, 1991. De är faktiskt ganska häftiga. De är gjorda med originalskådare som Bobby Ewing och vad heter han? Patrick Duffy, och Sue Ellen, Linda Gray, och ja, de som levde. Jag tror till och med att eh, ja, till och med Cliff Barnes var med. Vad heter han nu då? Ken Kershaw, va? Och eh, Cliff Barnes, eh, sa jag ju precis. Jag tänkte på Ray. Ray Krebs, va? Ray Krebs. Vad hette han på riktigt? Steve Canally, tror jag. Charlene Tilton hette hon. Lilla Lucy. Hon är med. Och såklart JR. Han är med. Tills han dog då, 2014. Och 2016 ska vi se. när 2020 eller 2019 dog tyvärr Cliff Barnes. Den eh, 21 april, tror jag. Samma dag som Prince, fast Prince dog 2016. Ja, nu, kom, nu har vi kommit över den lilla intron, så vad ska det här handla om? nu då? Jo, vad jobbade George Ewing med här när han bodde på Southfork och hade kontoret inne i Downtown Dallas? Jo, han jobbade såklart med olja. Ewing Oil, som han härskade över och som han... Eh, Förlorade till Bobby, men tog tillbaka. Och ja, allt möjligt hände i den serien. Pappa Jock Ewing var ju tuff som eh, kol, kan vi säga det? För det kommer handla om det också lite grann här. Ja, här. Långt, snett intro till någonting som jag vill säga. Idag har jag precis sett en man som heter Donalds, kan ni tänka er. Det är nästan som Donald, men han heter Donalds. Och han satt i kongressen, troligtvis igår, och han skriker ut där till representanthusets ledare, alltså inte Nancy Pelosi, som är speaker of the house, utan det finns en annan kvinna där som är ledare på den här typen av möten. Och en över henne är det väl Jerry Nadler. De har olika såna här avdelningar. Och han menar ju på det här då att... Klimatkrisen och Greta och allt det här skitsnacket, så vände han sig till Kjell OK, BP, Chevron, allt vad de heter, va? De här bensin och oljebolagen. Och sa till dem att han ville be om ursäkt för den här skammen som toaletten Bidén har ställt till med. Jag vet inte knappt vart jag ska börja, men jag tror att jag ska kalla det här avslutet för någonting med Greta V.S. Kohl, så får vi se vad det leder till. Det är nämligen så att nu har ju då varit i Rom, och som ni kanske såg hade han en 85 bilar lång motorcade i Rom, där det inte föreligger någon som helst terroristvarning, vad jag vet, förutom när det är mycket publik på Romas fotbollsmatcher. Nej, det är så jävla kast. Tror du att någon av de 85 bilarna var batteribilar? Nej, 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 det var ju extra välpansrade oljare. Bensindrivna Chevroletter såklart. Inflygna med hur många plan tror ni från USA och kanske med Natos hjälp att de skulle kunna vara i Rom? Det är så skrämmande. Och när Donalds berättar då vidare liksom om att ja, mrs Speaker, eller då hon var någon annan, inte Pelosi, men hon var Speaker för någon annan avdelning där, nu är jag så trött på dig och ni, du ljuger för amerikanska folket. Och ni ljuger till mig fan för allihopa, skräkan. Och nu är det så här att nu är Biden vår president, som ni säger att han är. Han är ju republikan då, från någonstans söderut. Så han, han håller ju såklart på trumpan. Så han sa, vet ni vem som är i Glasgow i Rom? Eller förlåt, i Skottland. Vet ni vem som är i Skottland och varför? Och vet ni vem som inte är där? Så berättar han skillnaden. Först kommer han in också lite grann då på vad det krävs i form av barnarbete och slavarbete, jag tror jag var hans tal precis innan. Och vilken fruktansvärd miljöförstöring det är bara att producera en enda elbil, så som jag brukar säga, och Christer och många andra. För Förvisso har vi ganska ren el i Sverige än så länge, men vad är vi? Vi är en fjött i Mississippi, om ens det. Vi är en droppe i havet. Vi är en snöfling i Alperna. Vi är nobody. För så fortsätter han att säga så här, Ryssland och Kina och Indien och Pakistan skiter fullständigt i Skottland. Vet ni varför de inte är där? Nej, för de ser om sitt hus. De tänker på sina intäkter, på ekonomi, på energiförsörjning. De tänker på ekonomisk makt, fysisk makt, militär makt, att vara en makt att räkna med i världen. USA, styrt av Bidén, ger bort makten, ger bort militären, slänger in olagliga invandrare, brotten ökar, allt blir skit, och vad har då det här med euron, BP, OK, Shell och Gulf att göra? Jo, de får inte lov att borra efter så mycket olja som herr JR här ville. John Ross, J.R. Ewing i Southfork här, Dallas. Han ville minsann borra olja och han... Eh, han, eh, han ville borra så mycket olja som ville öppna fälten på Southfork, som Nissel hade sagt. Därför absolut inte borra. jag och Jock kommit överens om. Och Bobby skulle ju skydda allt det där. med Jock, han hade minsann planer, då, förlåt, JR, ja, på att borra olja där. Och hans son ser det mera John Ross, the third, han hade ju då planer på att borra börja olja där igen. Jag ska inte avslöja det, för att inte har sett de här tre senaste där alla säsongerna från 2013 och 2014. Men så säger Donalds fortsättningsvis så här. Vad gör vi, madam speaker? Vad gör vi, madam Chair, förlåt, hon var en chair, som en stor madam Chair. What are we doing in America, under the bad madam cheer? Jo, vi skickar Motorcase 85 bilar till Rom, flyger runt 20 flygplan för att skydda glassätande demente pappa Joe till Skottland för att prata Greta-trams. Medans Ryssland och Kina och andra länder bara ökar sin emission, bara ökar utsläppen, pumpar olja, bränner kol, gör allt vad de kan. För att då? Jo repetition repetition. Säkra ekonomin, säkra militären, säkra finanserna, säkra makt, säkra energiåtkomst, så att man inte blir beroende av OPEC och andra. Det är vad de länderna gör. Vad händer då i USA, med dem share när vi inte får lov att fracka efter naturgas? Och fråga två, vilken är den absolut renaste energin vi använder i USA nu för att det ska kunna bli energi som ni ska använda till era elbilar, tåg och annat. Som svar på fråga två sa Madam Cher, naturgas. Ja, och den får vi ju inte lov att fräcka upp, ju. Ja. Så vad använder vi då istället? Kol, cool, Donalds. Kol, cool, Mr. Donalds. Ja, och ni säger att vi inte får lov att, att, att använda kol. För att det är så hemskt för miljön och det är så det och det är så det. Så vi tvingas använda kol och olja, som ni inte vill att vi ska använda. Ni säger att naturgas är det hälsosammaste eller vad ska vi säga, miljövänligaste, för att skapa el till batterier, men det får vi inte göra. Så vad är det enda alternativet vi har då, om vi inte får lov att fräcka gas, Madam Chair? can you please answer my question? Yes, I can. Oil and coal. Aha. I rest my case, your honor. Fattar ni hur blåst det här är? Fattar ni hur blåst hela världen är? Och Sverige och Greta, de sänder folk till Skottland för att sitta och snacka skit. De skickar folk till Frankrike och Rom för att sitta och snacka skit, när de vet att om de inte öppnar upp kärnkraftverken, så måste vi använda olja och kol, för de förbjuder fräcking av naturgas, som de säger är den mest miljövänliga energikällan för att framställa el till batterier. Är ni med? Gick den freebasen hem så pass långt så att den satte sig? För jag är helt snurrig. Konstatera bara, som jag sa i något tidigare program, att är mänskligheten så här dum, är människor så här blåsta i majoritet, så att vi accepterar att bli styrda av såna här jävla jubelidioter? Eller finns det någon sorts högre, ond, svart, six, six six makt, som styr oss på något sätt genom politiska system, som den goda boken säger? Eller vad tror ni? Vad tror ni annars, om det inte finns en högre svart makt, som driver oss allihopa? Hur kan man då få fram den här tanken, som jag har, vi tittar på den här lilla bollen på natten, gör det. Gå ut och titta på den här lilla bollen. Först kollar ni på någon bild på YouTube eller någonstans och ser så här jorden från månen, jorden från rymden, universum. Så går ni ut en natt i skogen och tittar på alla stjärnorna och inser att det ni ser är kanske några satelliter, men till 99,999999999 procent stjärnor då, andra planeter kanske, solar och allt vad det är. Och så ser ni månen då, den lyser ju för, så fint på natten, för att solen lyser på denna jorden och andra och så tittar ni så här, händer det någon skillnad sista året? Åren. Hundra åren. Tusen åren. Hundratusen åren. Miljoner åren. Miljarder år som våra kära vet-ingenting-skapsmännen drillar om. Man vet ingenting, männen var inte där för flera miljarder år sedan, de var inte där för flera miljoner år sedan, de var inte ens där för 500 år sedan, 400 år sedan, år sedan. Såklart kan man se mycket i kikare, man kan räkna ut mycket. Varför kan då ingen räkna ut det här simpla lilla enkla? Om vi är på den här planeten med floder, med sjöar, med sötvatten, som bara magiskt flyger upp i luften, bildar moln och regnar ner, på oss igen, och haven som är fulla av saltvatten, där fiskar bor, som vi kan käka, och vi kan bada och dyka, och det saltvattnet flyger magiskt upp i luften, bildar mål med sötvatten i, som regnar på oss på jorden. Och blåbären är blåa, är det inte märkligt? Va? Och röda vinbär är röda, och bananer och äpplen, allt har olika färger, allt har olika smaker, allting av vitaminer och mineraler från jorden, för att vi ska kunna leva och må bra. Och så anen anet it goes, att allting fungerar. Allting fungerar i stort sett, utom att vi blir sjuka, gamla och dör. Men under den tiden vi lever här på jorden då, varför väljer då en majoritet att rösta på är lika med tecken att vara en person som blir röstad på, som inte gör något annat skit än att fucka upp den här lilla jävla bollen som ligger så perfekt med allt godis vi kan käka och dricka, snygga brudar, sexiga killar i tanga, kalsonger på stranden, allt vad brudarna gillar. Va? Paradisstränder, restauranger, är med bea, potatisgratäng. Nej, det duger inte! Då ska vi till Skottland och till Rom och vi ska prata om Greta och nu är det slut med detta och vi får inte tanka bensin och olja längre och nu ska allting vara på batteri, och det ska vara vindsnurror som dödar fåglar och mygg, och fan vet allt vad de dödar, och rostar och ramlar, och blir ännu mer miljöförstöring längre fram. Varför är det så många som är dumma i huvudet för? Överallt, hela tiden. Putin och Xi och Trump hade låtit oss köpa hur många jävla oljebilar som helst, så länge de får ha sin makt, så länge de får ha sina pengar och sina slott. Men vad spelar det oss för roll om de har det bättre än oss om vi har det skitbra samtidigt, fast på en lite negre nivå? Are you with me? Capish? Mot att vi ska styras av dumhuven som gör att bensinet kommer att kosta 30 spänn liten snart, att det inte finns mat och skit på hyllorna i affären. Och att barnarbetare och slavarbetare, de ska inte längre bara vara till att knulla med att ha sex. Nej då, de ska sitta dygnet runt och producera H&ampp-grejer och bilbatterier. Det är därför jag igen säger att jag tror inte på det här. Jag möter inte och ser inte fullt så många jävla idioter ute i något land. Så vem är det som styr oss och varför? Och vem röstar på de här idioterna som styr oss? Nu ska jag gå och skrapa 300 trislotter med några vänner. Som alla kör bilar med olja och bensin. Som alla hade röstat på trumpeten. Som alla vill byta ut den här regeringen och se mig som statsminister, för det är vårt bästa alternativ. Som alla tycker att det är för jävligt att vi ska bli tvingade att stoppa i oss saker vi inte vill stoppa i oss vare sig det är tofu, plastkött för sås eller sprutor i armen. First amendment, frihet för individen, yttrandefrihet, att inte bli censurerad för ditt tycke och dina känslor. Varför är det inte lika viktigt som regnbågsbänkar, och att barn ska operera om sina snoppar och bli muffar, och sen ångra sig och hoppa från taken och ta självmord? Det är ju inte friskt det som händer. Pip, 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 pip. Greetings over and out. Jerry Ewing, I come back to you later on. Cheers.